Sorry, God. Baby, jeg skal berätta varför ni fick pröva att börja jonglera så här. För ni hade aldrig jonglerat förr. Det är något nytt ni ska lära er. Och när ni var små, då fick ni lära er. Vad fick ni lära er? Fånga bollen. Kasta du bollen? Jag skulle ju fånga den. Kunde ni inte fånga den, så var ni dåliga. Utan ni har fått lära er att fånga bollen. Alltid. Tappar man den, fick man inte vara med, det var man ute ur spelet. Utan ni skulle lära er att fånga bollen. Så det är den gamla moden. Den nya moden, det är att kasta bollen rätt och inte försöka fånga den. Och när jag gick runt och kikade på det, så var det alla utom en eller två som kastade bollen, så fångade de den här och där. Istället för att bara låta den ramla. Och ni ser, det rätta som jag vill göra, det gör jag inte. Ni hade alla förstått att ni inte skulle fånga bollen. Och ni fångar bollen allihopa, istället för att låta den falla till golvet. Och det är samma sak nu med det här nya, med det tredje testamentet. Vi ska låta bli att fånga bollen, vi ska låta den ramla och kasta rätt, göra rätt från början. Men vi fångar bollen hela tiden, hela tiden. Så det är inte lätt. Så för att försöka göra det lite grann lättare. Och nu ser ni själv. Ni förstod att ni inte skulle fånga bollen och ändå fånga ni den. Det är en sån enkel sak. Och det är ännu svårare med tredje testamentet. Vi vet att vi ska göra rätt. Och vi gör fel gång på gång. Men för var gång vi gör fel så kommer vi ett litet steg närmare. Ni ska inte ge upp hopp. Vi har många inkarnationer på. Vi har 1000 år på oss. Men det går lite tag bättre för var dag. Och du hade... Jan är så fantastisk. Han lovar att ni ska få boken sen. Allihopa, nu ska vi se här, vi kan få en bild där också. Nej, för det är det nya. Ja, det är kanske lite smått för att ni ska kunna se det. Men jag kan läsa högt. Nej, perfekt. Den gamla lyriska metoden står här. Den nya mänskliga metoden står här. Här är tillfälliga bestämmer som ändras löpande med utvecklingen. Det är så våra lagar är, så alla bestämmelser är. Som ändras hela tiden. Det är kolossalt mycket enklare med det nya. Då har vi eviga lagar, eviga analyser, eviga struktur. Och ingenting ändras. Och det är alltid 100% logiskt. Problemet är bara att följa dem. Men ni ser de lagarna. Kretslopp, livsenhet, kontrast. Allt det här, det är ju rätt så enkla saker. Så det är lätt att komma ihåg. Nu skriver det här egentligen för att försöka hjälpa rådet från början. Men rådet har lika svårt som vi har att följa det här.
och för att försöka börja följa så måste man vara lite ödmjuk så man vet att man inte har rätt. Tror man att man har rätt så bryr man sig inte om det här. Du. Och följer man det gamla då ska man ha en bestyrelsedirektör och chef. Martinus ville inte ha bestyrelse för det hade med auktoritet och makt att göra. Han ville ha ett råd som skulle lyssna på människor och som skulle följa det människor ville. Och det ska man inte bara ha i Martinus institut, det ska vi ha på arbetet och allting. Så är man chef så ska man göra som jag sa till flickorna. Vet ni vem som är chef? Är det du? Nej, så är det patienterna. Så vad ni än arbetar med så är det de ni arbetar för som ska vara chef. Och ni ska vara råd och hjälpa de anställda så vi gör det bästa möjligt för allihopa. I det gamla, då har vi juridiken. Som är diktatur. Säger Martinus. Men tyvärr så behöver vi idag för vi har för mycket judisk tid. Det är jura, rättegång, makt, tvång, trusler. Egentligen är det så kolossalt lätt. Den som har rätt ska få rätt. Så brukar vi och du har rätt så ska du ha rätt, inte jag. Men då måste man vara ödmjuk och våga erkänna att man gör fel. Och ni ser nu när vi har försökt att jonglera. Det var egentligen ingen som gjorde 100% rätt. De gjorde lite fel allihopa. Man har juridisk lag. Men vi ska ha en moralisk lag. Vi ska låta moralen styra. Man följer inte analyserna av strukturer bryr man sig inte om. Vi försöker följa analyserna och då har vi strukturen som litet hjälpmedel. Så att vi lättare ska kunna förvandla analyserna till praktiskt handlande, till eget tänkande. För vi måste praktisera analyserna. Annars blir det bara en ny religion. Idag har vi det bundet krav och villkor. Man har anställningsformulär, man är bunden till tid och allting. I framtiden ska det vara frivilligt. Man ska göra som John och Jess och många av de andra här. Man ska göra det frivilligt av sitt goda hjärta. Då får man hjälp på ett helt annat sätt. Målet idag det är skjult, det är kamouflage, det är hemligt. Allt ska vara öppet och tillgängligt för alla. Så beslutar man någonting så visar man beslutet för alla. Det gör ju det också att har jag gjort ett fel beslut eller gjort något som inte är bra så säger de andra till dig. Och då har du möjlighet att ändra dig. Kan man flaka hemligt så vet vi inte vad som ligger bakom beslutet. Då kan vi inte hjälpa varandra och ändra. För det är som så idag att var och en av oss har en bit, kommit en bit längre på något område än alla vi andra. Men hjälps vi åt så är det alltid någon som kan upptäcka fel hos det jag gör och någon annan gör och hjälpa oss så att vi gör det mer och mer rätt. På det gamla sättet att tillåta att man icke kritik. Man får inte visa vad som är förkert.
Men Martinus sa det att där och vi kan se att något det är galt, även mer till rätten ett upp det som är förkert. Men icke ondskap. Vi ska inte göra det för att vara stygga mot dem. Vi ska göra det för att hjälpa. Så är det någon som gör förkert så kan man säga till dem. Lyssnar de inte så kan du inte göra mer. Det var så jag försökte göra med institutet då i början. Jag tror det var 84, så skrev jag ett brev och jag tyckte var fel och hur man kunde rätta upp det. De svarade 10 år senare och tyckte att vi hade varit. Jag var visst 3 stycken som hade skrivit brev. Jag tror det var Max Tjeck och Harvard och jag. De tyckte vi var några stora bovar. Men det var ingenting att göra åt det, utan vi vet ju själv hur mycket fel vi själva har. Vi kan bara se till de andra. Vill de ändra sig så får de. Vill de inte så kommer vår Herre och se till att de ändrar sig. Det är bara det att det blir mycket, mycket besvärligare för dem, ju längre det går. Så gör vi det lätt för varandra så säger vi snällt och det är inte till. Bara lite försiktigt. När vi märker att något är tokigt. Lyssnar man så är det okej. Lyssnar man inte så kan vi inte göra mycket mer. Vi ljuger. Vi har det skjult. Tillbakahållet förvanskat. Sanningen är mycket, mycket bättre. Jag hade en god vän som bodde i min lilla by. Som jobbar på FN bland annat. Han höll på att bli generalsekreterare. Han var vice generalsekreterare. Gunnar Jarring heter han. Han var FNs första fredsmäklare mellan Indien och Pakistan. Deras första fredsmäklare mellan Israel och Palestina. De håller på fortfarande. Och han var helt fantastisk, det här med sanningen. Han hade alltså fotografiskt minne. Så jag hade pratat med honom och frågade samma sak 6-7 år senare. Så sa han, det har du frågat om, det sa jag då och då. Och så sa han också, när han höll på i Israel och Palestina och Indien och Pakistan. Så jag sa, hur kan du komma ihåg sånt här? Jag gjorde faktiskt en film, jag och en kompis, om honom där han berättade om hela sin barndom i Viken. Och en dag när vi gjorde filmen så tog filmen, det var på den gamla tiden, man hade ju sån här band, slut. Mitt när han höll på att prata. Så 3 månader senare så satt jag och intervjuade honom. Och så kom jag med frågan igen. Den har jag tagit, sa han. Jag sa, det har du. Men tyvärr var det som så att mitt i frågan tog filmen slut. Skulle du kunna ta den om igen? Och det gjorde han. Och sen när vi skulle klippa filmen så blev vi riktigt, vad heter det, förbausade. Det var ord efter ord, exakt lika i 10 minuter. Så jag sa, hur kan du ha så bra minne? Han sa, jag har inte så bra minne. Jag säger bara som det. Det gör det kolossalt mycket enklare. Det behöver man inte ha så bra minne. Det gamla är man medlem, man är ansatt. Man kan odelukas, det är förening. Det nya, det är allting frivilligt. Man hjälper där man tycker man kan vara till nytta och glädje. Ja, perfekt. Man har kontrakt att göra. Man har frivilligt avtal. Man ser man har det här. Ett handslag.
när jag var lille och ung och man hade köpt någonting och bestämt och skrev inga papper, då tog man varandra i hand. Då gällde det. Det har försvunnit nu. Nu är det jura och kontrakt. Och vi ska tillbaka till det igen. Att vi ska kunna stå det så mycket på varandra. Så tar vi i hand så gäller det. Man blev sittande i maktpositioner och de ofärdiga sidorna går fast. Martinus har sagt ju att mer än 5 år i en maktposition, det tål vi inte, för då blir vi högfärdiga. Vad heter det på danska? Så. Och man ska ha rotation i alla maktposition. Och det behöver vi till vi har blivit som Martinus. Då kan man sitta. För då kan man vara säker på att man inte blir självisk. Idag så håller vi på med detaljer. Ni ser det mest och enklast som ni ser på TV inom politiken. De tar en liten detalj i taget istället för helheten och ser hur får det bra för alla, inte bara för den gruppen som jag. Man har en del, man ska ha hela kretslopp i allting. Jag såg det inom medicinen när jag började forska på det. Att där forskar man på en liten detalj i taget. Och så ger man diagnoser på symptom istället för orsaker. Man studerar inte sjukdomarna från de är friska, när de är insjukna, när de är sjuka, när de tillfriskar, när de är friska igen. Man ska studera hela förloppet, utan de tar en liten detalj och så ser de vad för mediciner kan vi ge för att få bort symptomen där? Men de tar inte bort orsakerna. Man har toppstyrning. Tyvärr så ser vi sånt exempel från institutet. Ja, vi ser det överallt ifrån i samhället. Men institutet skulle ju egentligen vara ett föregång för det nya. Och jag hoppas det blir rätt så snart också. För de får ju bekymmer tyvärr på alla sätt och vis för. Och det får vi när vi håller på med det gamla. Vi använder ju också det gamla tyvärr. Men toppstyrning. Det ska ju vara livsenhet. Vad det är självständig. Så har man ett företag. De enda som har förstått det här riktigt med livsenhet. Det är egentligen två stora, vad ska jag säga, organisationer. Det är katolska kyrkan och militären. Katolska kyrkan, då har de påven som bestämmer det stora. Men var liten kyrka bestämmer i princip själv. De är självständiga, precis som våran kropp är att vårt organ är självständigt. Försöker vi påverka hur hjärtat ska slå, hur magen ska fungera, så blir det bara fel, då blir vi sjuka. Vi ska bara gå in när de inte fungerar och hjälpa till och försöka få det bättre. Militären är likadant, där generalerna beslutar det stora, sen får bara lite enhet själv besluta. Och det är därför de har fungerat så bra som de gör. Eller så dåligt som de gör, om du ska säga på militären. Men de är effektiva. I och med att de använder livsenhetsprincipen i sin organisation. Här är inkomst, förtjänst och förrättningsregler.
Det ska vara ligeflige, det ska vara gåva på allmännyttigt. Men det är lika för lika egentligen som är principen. Och så var ju mycket handeln för att man betalade vad det var värt. Inte mer. Idag försöker alla handlare ta så mycket som möjligt för så lite som möjligt. Debatt, krig, mål. Ni ser aldrig att man har en analys i tv när politikerna står, utan de debatterar. De slår små ord och ser vem som är bäst på att snacka. Och helst snacka skit om den andra. Praktexemplaret, då har vi ju i USA med Trump. Det finns väl ingen som är så duktig på att snacka skräp om de andra och slå, istället för att göra en riktig analys. Det analys vi ska göra i framtiden och se, har motståndaren rätt? Har jag rätt eller har någon annan rätt? När man kritiseras på det gamla sättet så skyller man alltid på någon annan. Eller försvarar sig eller försöker dölja. Är det någon som kritiserar en så är det ju bara Herre som säger till att nu har du nog gjort något fel. Då får man lyssna och tänka efter noga. Och i 9 fall på 10 så är det man själv som har gjort något fel om det är någon som kritiserar dig. Och då är det jag som ska ändra mig. Är det någon som kritiserar mig bara för att jäklas med mig så att säga. Och ser det, ja, då bryr man sig inte om det bara. Men i de flesta fall så ska man ändra sig sen. Tro och kan själv. Det är mycket vanligt. Man ser det allra bäst på tonåringar. De kan allting själv. De lyttar inte på föräldrarna, de lyttar inte på bästföräldrarna. Och det är väl likadant med mycket så att vi tror vi kan det själv istället för att ta reda på fakta. Gå in i det tredje testamentets andliga vetenskap. Och har vi besvärligt så ber vi om hjälp. Men vi kan inte be om hjälp direkt. Vi måste pröva att göra rätt själv först. Jag tror det var Rolf som berättade om Martinus en gång. Det var någonting de hade blivit av med. Och de letade och letade ett par, tre timmar. Sen sa Martinus, bra, nu har vi prövat att göra allt vad vi kan. Nu får vi be om hjälp. Men du måste pröva själv först och göra så mycket du kan och så bra du kan. Och går inte det så får du be om hjälp, antingen att du finner en ny väg eller att det kommer någon annan hjälp. Och gör vi det på den riktiga måden, inte för oss själv utan för hjälpen, så får vi hjälp. Du kan få det dagen efter, du kan få det 1 år eller 2, men du får hjälp någon gång. Det gamla sättet är ologiskt. Logiskt är ju ett bra sätt att se om det som är rätt vi gör. Se, är det logiskt? Är det inte logiskt så har vi gjort något tokigt. Har vi blivit utsatta för någonting så hämnas vi. Vi försöker straffa dem. Vi mobbar dem. Istället för att förlåta dem, tillgivelse. Man arbetar för sig själv. Man tjänar andra nästa kärlek. Och det fantastiska är att arbeta för sig själv och tjäna andra. Man får mycket, mycket bättre om man jobbar på det här sättet. Konstigt nog. Målet, skuld och egoistiskt.
målet är det första man ska sätta när man ska göra något nytt. Var vill jag komma? Då ska man se, är det till nytta och glädje för alla? Är det lycka och fred och hälsa? Här har man ingen Gud. Här har man en Gud. Vi är en del av Gud allihopa. Vi är en del. Vi hänger ihop. Vi är delar av samma organism allihopa. Brukar jag med andra delar i samma organism, så det är klart att får jag besvärligt också. Det är en sån liten kort genomgång som man kan kika igenom när man ska göra något nytt eller göra på jobbet. Och som kanske kan vara till lite hjälp för att göra det enklare för oss. Ska vi se om, har ni någonting att spåra om här så? Ja. Jeg synes jo, det er en fantastisk liste, du har lavet der. Den du lige har gennemgået. Ja. Den er meget tankevækkende. Ja. Vi har jo prattet meget med Tage Buch, som vi kendte i mange år. Ja. Og han havde jo også det der, at man har ingen kontrakter på noget. Nej. Der er håndslag. Ja. Og det er jo, meget vigtigt, man har. Men det jeg ved jeg godt, man er helt ændret med. Ligesom i forretningslivet. Det er tryk på den. Hvad hedder det? Ligesom i forretningslivet, der var det jo i gamle dage, når man lavede hestehandler, så kiggede man på tænderne på hesten og over. Det gjorde man så. Og så slog man håndslag, det går med farve, når han hedder. Jamen, det går ikke lidt om. Jo, men nogle enkelte kunder gør det. Ja, ja. Men nogle enkelte af den gamle type, den gamle støbning. For eksempel har jeg med Jysk i mange år arbejdet med, det er bare håndslag. Ingen kontrakt. Nej. Og det er jo fordi, at de har en helt anden mentalitet. Hvad bygger 600 butikker for dem på et håndslag? Men de fleste, der er jo mega kontrakter, du skal læse igennem, de er jo 50 sider. Men det er jo meget tankevækkende også det der med, at det der du sagde med bønden, når man ligesom gør alt, hvad man overhovedet kan, så må man ligesom i slip, når man gjort det nok. Ja, ja. Og så kommer så må hjælpen komme. Man skal ikke holde på og springe ind i væggen, så det heter det. At når man har gjort, hvad man kan, på alle måder, då er det stopp. Då ber man om hjælp. Ja. Og finde en ny vej, eller finde noget nyt. Hvor langt, hvad er din erfaring, Christer, med? Så man arbejder alt det, man kan, og så når man ikke kan komme længere, så beder man om hjælp. Hvor lang tid er der gået i de processer, du har haft? Det med elektronmikroskopet, det gik jo stærkt. Ja, ja. For eksempel. Endte op på præsentet med elektronmikroskopet. Så sa han, då får du låna vårat. Så sa jag, det kan nog ta tid. För då ska jag ha en tand som precis har brutits av. Den får inte vara gammal. Som har frakturerat, gått sönder. Så jag kan stoppa in den och kika på den när den är frisk. Så det kan ta flera månader, sa jag. Ja. Det är bara en lördagkväll. På söndag klockan 8 på morgonen ringde det på dörren. Då stod hans kone med en tand i handen. Nej. Så ibland går det stället. Två dagar, en dag. Nej, en halv dag. En halv dag. Ja. En halv dag. Så sa jag, okej. Kommer du med tanden, då får du en gratis krona av mig. Okej. Okay. Vad har han gjort för mig? Men sen har det varit andra gånger. Jag har inte kommit vidare. Och jag har bett om hjälp. Och det har inte hänt någonting. Så det har gått 2-3 år. Så hade det ligga stilla. Men jag har märkt då att då har jag fått andra kunskaper. Så då har det kommit plötsligt en ny väg. Men ibland tar det tid, ibland går det hårtigt. Så det... Jag har tänkt för dig, Christer, att när jag har tillit till att inte är för smått och att inte är för stort, så kommer hjälpen av sig selv. Ja. Ja. Och det är lite varmare. Jo, det händer fantastiska saker. Ja. Ibland har det gått på 5 minuter. Ja, men det händer om 10 minuter. Ja. Vi ska se här. Kan du ta det på klint? Ja, vid sidan. Sidan 38. Da.
så er vi sådan for langt. Ja, der. Jo. For at det ikke bare skal være teori, så har jeg gjort. Det gjorde vi, når Rolf skulle have vinterskolen og så, for at vise, hvor det skulle være. Jeg ser det samme princip som livsenhed. Det er jo lidt enklere her. Men så skal klint fungerer også. Rådet, de skal stå for at undervisningen, det er bare i tredje testamentet. De skal stå for moral og kvalitet. Men sen skötter sig var enhet själv här. Så restaurangen sköter sig själv. Behöver de någonting så köper de det. De pengarna de får in, det ska gå till mat och underhåll där. Och rådet kan ju hjälpa dem om det behövs. Lokaler där de bor och sånt, hyror och sånt, det ska räcka för underhåll. Det ska inte räcka för att köpa nytt, för de får ju gå bort så de kan bygga nytt. Lärarna, kostnaderna för att gå på kurserna, ska räcka till lärarna. Så det är kretslopp i var bit här. Och sen i restaurangen så är det ju en chef här i mitten och så är det ansatta runt omkring och så är det någon som har hand om inköp, någon som har hand om tillagning, någon som har hand om disk och så. Nu har jag gjort det bara enkelt här. Kan vi ta nästa bit? Då ska vi se. Precis som det är en trinvis utveckling, så vill vi ha en trinvis utveckling och klint också. Folk får information, till exempel genom alla de här bladen. Så man introducerar dem. De har en trinvis undervisning i livets bok, tredje testamentet, småböckerna alltid. Man har lärarutgående, så de lär sig hur de ska undervisa. De lär sig hur de ska organisera det hela och få igång det. Så går vi till nästa bild. Jämfinger. Så ser man att det ska bli ett kretslopp i. Det är några som är intresserade. Som kommer. De har blivit intresserade någonstans, kommer till klint, får en introduktion, tycker det är intressant. Går en kurs, undervisas stegvis. Och på slutet så är det lärarutdannelse, så kommer de som lärare. Så kan de göra en ny sån här. Intresserade kommer till dem, de gör en introduktion, de gör en ny lärarutdannelse och så fortsätter det. Det var så det var tänkt. När Rolf och Harald hade nått upp också på slutet. Rolf hade väl 3 år och Harald hade 1 år vinterskola, tror jag. Sen tyvärr fick de inte pengar till det. De byggde tolkboxar som för flera 100 000 danska kronor. Och skolan kostade 70 000. Det ansåg de inte att de hade råd. Och då hade de en vinst på 800 000 tror jag det är i året. Så det här hoppas vi att det ska bli i framtiden. Nu jobbar ni jättefint med den här biten och de här bitarna. Men
Vi hoppas att det kan bli en helårsskola snart igen. Så vi får lära ut och andra. För de flesta som har varit lärare på Klint gick i vinterskola. Det var många det var. Det var ett problem med vinterskolan också. När Rolf skulle börja där så behövde han en skrivmaskin. Han behövde en lampa, en kopieringsapparat och annat. Det fick han inte köpa själv, utan det skulle institutet köpa. Och det kom ingenting när jag var hos Rolf, var han förtvivlad. För det var det bara några veckor kvar till det skulle börja. Han hade inte fått några grejer. Så vi åkte ner till en affär och så hyrde jag alltihopa. Och så sa jag, betalar de inte så betalar jag det, för du måste ju ha grejer. Du måste ha en lampa som du kan se på föräldrarna. Du måste ha en skrivmaskin. Ja. Det blev inte riktigt populärt. Så han fick lämna tillbaka skrivmaskinen och så skulle de köpa en ny till Rolf så han kunde få. Och han fick en skrivmaskin. Han bad in i. Det gick bara att skriva danska på, det gick inte att skriva svenska och engelska på. De fick byta igen. Så när man inte följer livsenhetsprincipen utan försöker att köra med central styre, så som de gör i Ryssland och andra ställen, så fungerar det inte alls. Det var det här. Jag har en bit till där jag visar hur det fungerar. Det var när jag gjorde min forskning. Jag kan bara ta en bild därifrån, sidan 52. Om vi nu har använt amalgamet i 150 år och det är hundratals professorer och universitet som har forskat på det, hur kan det vara att de inte har funnit ut att det är ett dåligt material, att det läcker kvicksilver som är det giftigaste vi har näst efter de radioaktiva ämnena, att det läcker ut hela tiden, att det är dåligt material, du korroderar och spräcker tänderna. Och så tänkte jag, kan man använda tredje testamentets analyser när man ska forska på tänder och amalgam? Ja, jag börjar med att se här. Dagens sjukdomsvärld, vad är målet inom medicinen? Jag har frågat flera professorer och ingen har kunnat svara på det riktigt. Där de säger att ja, vi behöver fler nya doktorer, nya doktorer, nya lasarett, nya mediciner, fler docenter. Men är inte målet tomma väntrum? Att vi får människor friska, sunda. Det bör vara målet. Läkarna ser människan som en maskin idag. Har du fel någonstans, tar man bort det och byter det. Har du rökt ett helt liv och fördärvat lungorna, transplanterar man nya så du kan fördärva ett par till. Istället för att se till att de slutar röka och annat. När man säger vilken sjukdom du har, så går man på symptomen. Så har du ont i ett knä så ger man då någon symptom på en skada i knät. När du kanske har fel sko eller gör någonting annat. Det är ju orsakerna man ska gå efter. Man väntar inom medicinen. Det gör du inte med bilen, det gör du inte med huset. Du väntar inte och byta olja på bilen till motorn går sönder och transplantera en ny motor på bilen.
Så gör man inom medicin. Istället för förebygga, utan du lämnar bilen till service. Du målar huset, du sköter det, ser till att man underhåller det så att det håller sig frisk. Man förebygger medicinen. Då sysslar man med en liten, liten detalj i taget istället för att se hela människan. Man säger att man är rakt och sjukdom. Det är tillfällighet. Men är det tillfällighet, då kan det inte vara en vetenskap. Och en vetenskap är logisk. Så man kallar medicin för vetenskap och säger att man blir sant om en sjukdom. Det är ju vårt sätt att leva och ansvaret att vi får sjukdom. Man tar en liten del i taget istället för hela testet som jag berättar. Att man berättar när man är frisk, man är insjuk när man är sjuk, man tillfrisknar. Man ska kolla här. Man tror att man har en kropp och ett psyke. Men det hänger ihop. Det är psyket som styr kroppen. I den medicinen tror man det är kroppen som styr psyket. Och så är det tokigaste av allt. Man studerar misslyckande, inte lyckande. Man studerar alla som misslyckas, alla som är sjuka. Men man studerar inte hur folk håller sig friska. Tänk om vi skulle göra det med till exempel bilar. Man kollar alla bilar som går sönder. Men är det någon som gör en bil som håller hur bra som helst på om man säger inte om den? Det är de här två exempel jag har på hur man ska göra rätt. Sen har jag tagit med i den danska upplagan ett exempel på hur man gör när man gör fel. Det ville jag egentligen inte ha med från början. För det är alltså inte för att det ska bli någon kritik för enkelpersoner eller personer överhuvudtaget. Utan det är bara för att påvisa konsekvenserna, hur det blir när man gör fel. Jag har skrivit det tydligt att det är alltså absolut inte något kritik av rådet och sånt som har tagit de här besluten. För vi har aldrig fått reda på vad som är grund till besluten, så vi kan inte veta om besluten är rätt eller fel. Men vad vi kan se det är att målen, sätt de har tagit besluten på, är helt tokigt. De hade beslutat att de skulle bygga en paviljong och hade börjat kika på det paviljong A som ni känner till på Klint. Och precis innan de skulle besluta om det så kom det några och berättade för Rolf att vad heter det? BP, nyrenoverade konferenscenter, var till salu. Och vi gjorde, om vi går ner lite, jag får lite bara lige vise, hvad det er. Men ja, det er stort. Det er nogle billeder. Det var fantastisk fint. Det var altså, om jeg minns rätt, 86.000 kvadratmeter der. Det var två stora hus, precis det med sjön. Det var restaurangkök. Om jag minns rätt var det 46 lägenheter där. Och priset var 3 miljoner. Och de skulle bygga paviljong A. Så fick de 26 lägenheter, tror jag. De fick inget kök.
ingen tomt, ingenting annat. Och det blev lite dyrare. Ja. Här ser vi. Det var 14 våns och 28 sängplatser. Det var 23 våns och 46 sängplatser. Det var ett modernt restaurang, kök, spisesal, studiorum, allting det här. Vi presenterar det. De vill inte ta upp det och titta på den gången, tyvärr. Utan de byggde paviljon A istället. Det blev lite dyrare vad de sagt där. Och efter några månader så började taket ramla ner. De hade betongplattor i taket som renoverade nästan direkt. Det är ett sånt beslut där det är dolt vad som ligger bakom. De har inte gjort någon analys. De var negativa när Rolf kom med förslaget på det andra. Rolf sa, hade vi fått det här förslaget dagen efter vi hade beslutat så hade det inte varit något snack. Men nu kom försynen med det innan vi har tagit beslut. Då ska vi titta på det egentligen. Men det gjorde man inte. Så det här är ett förslag. Eller en exempel på hur man tar beslut på felaktig mål. Sen om beslutet blir rätt i långa loppet eller inte, det vet vi inte eftersom vi inte vet bakom det. Men så här ska man inte ta beslut, vilket fall som helst. Man... Wolf vill ha 7000 kronor till utstyr till undervisningen. Det fanns inte i budgeten så det fick man inte. Men man byggde tolkeboxer på 0,4 miljoner. Man renoverade terrassen på 0,7. Det gick bra. Så vi kan se ett litet steg fram till. Nu ska vi se vi kan se det här. Sidan 69. Men rådet har ju fått genom lov 1982-83 vad det var uppgift på att vad de ska följa och vad de ska göra så är det en paragraf 3 som säger vad de ska göra. Det är att de ska bevara böckerna, de ska utge, översätta kosmos, de ska ha skola. Här är under det året, de hade vinterskola och de gjorde av med pengarna. Ni ser hur det var ungefär 70 000 kronor här på en av dem. De byggde, den ska inte vara mycket högre. De köpte obligationer. Som Martin sa att vi ska inte hålla på med sånt, vi ska ha en reserv. Så vi klarar om det blir dåliga tider och tork. Men vi ska inte lägga pengarna på hög. Jag tror de har över 35 miljoner idag i sådana här tillgångar. De byggde om köket, tolkboxar och gräsklippning. Så gräsklippning kostar ungefär lika mycket som vinterskolan. Allt det här är sånt som är sekundärt som de bara ska göra om de behöver. Här ska de lägga alla resurserna. Men som jag sa innan, man ändrar sig inte förrän det börjar bli riktigt, riktigt besvärligt. Och tyvärr får jag väl säga det att det börjar nog bli lite besvärligt i Köpenhamn nu. Tyvärr. Man ska ju aldrig få sitta mer än 5 år i rådet. Nu är det ett par stycken som har suttit i över 10 år. 12.
Folk som känner till det här vill ju inte gå in och arbeta på den förkerte måden som det heter. Men det vi ska göra, vi ska så nätt och försiktigt försöka hjälpa dem så vi kommer över det här. För ni ser hur lätt det är att göra fel. Det är så när vi försökte jonglera, vi gjorde fel allihopa. Och ibland gör vi fel, ibland gör de fel. Men hjälps vi åt så tror jag vi rätt så hurtigt kan komma över det här. Och få det att bli lika trevligt som det var på Martinus tid. För det kan ändra sig mycket, mycket snabbt här. Så det hoppas vi. Och så hoppas jag också att strukturen kan bli lite, lite hjälp till den här ändringen. Det här är alltså bara att ta med för att se hur lätt man gör fel. Det är absolut ingen kritik mot rådet och sånt, för skulle jag kritisera så måste jag vara perfekt själv. Och det är man långt ifrån. Så, då får jag tacka så mycket. Spørgsmål og sådan, så det er bare at fråge jer. Ja. Det var bare lige kort. Det nederste, der står, at man skal benytte sig af paragraf 3. Det, der står nederst på det sidste. Ja. Overhead. Og står du foran? Jeg står foran. Ja. Ja. Nederste linje. Det er love. Jamen, jeg ved godt, men paragraf 3, den er jo, den er de jo slettet. Ja. Den er jo væk, ifølge... De har ændret på altihopa. Det her var et av felen som de har gjort i institutet. När Martinus hjälpte dem att skriva love, så skrev han också vilka paragrafer absolut inte fick lov att ändras. Och vilka paragrafer som kunde ändras om det var absolut nödvändigt för landets lag. Men kan man sedd så bör man säga inte om Martinus. Och tredje testamentet, då ändrar man det. Och tyvärr har de ju ändrat hela loven. Varenda paragraf som de inte får ändra har de ändrat. De som de fick ändra om det var absolut nödvändigt har de också ändrat fast det inte var nödvändigt. Så det kommer väl gå tillbaka till, vi får ju hålla oss till det som Martinus sa och inte vad man hittat på senare. Man har också gjort det, det fick ju absolut inte bli en förrättning. För att kunna göra det så bildar man två olika bolag. Man hade förrättning i det ena. För då fick man tillbaka moms, tjänar man inte pengar. Så man har gjort på den gamla måden på många ställen. Och tyvärr har man ändrat grunden för det hela. Och det är ingenting vi kan göra åt, utan det är... Vi har försökt varna dem, men nu är det bara Herres tur att gripa in och se att det blir så besvärligt som man är tvungen att rätta tillbaka igen. Så det kommer med tecken. Jag tror inte vi behöver vara minsta oroliga. För det är så lätt att göra fel. Vi har bara gått i mig om ni kan. Ja, ja. Något mer ni har att spåra om? Ja, ni kan komma när ni vill och spåra sen. Ja? Martinus lovade oss innan han tog herfra. Han ville följa nöje med vad vi renner runt och foretager oss. Så jag har tillit till att forskningen ska nog gribe när det är blivit provet nog. Du har alldeles rätt. Ja. Jag kan huska att jag läste ett sted att Martinus sa innan han gick över. At når jeg er væk, så bliver der ballade. Ja. Ja. Og det er jo det, jeg oplever nu, altså bare i... Jeg kan jo berette det, at
Rolf kom in till Martinus en gång när han satt och grät. Så sa han, då hade de haft möte sånt här med rådet. Det är rena barnehallen, sa han. Och så grät han. Ja, efterlader mit værk til den rene børnehave. Ja. Var det sådan noget lignende? Undskyld. Jeg efterlader mit værk til den rene børnehave. Var det sådan noget lignende? Nej, jeg kan ikke ordlæse, men det var noget ting om børnehave. Men er de barn, så får man forlåta dem. Og så får vi vente til tiden er mogen. Men det vigtige er, at du, at vi har rätt. Så bør vi ha rätt utanför, så sprider det sig. Så kommer det med tiden. Og vi gør vores bedste. Så vi får prøve alt, hvad vi kan selv. Og lytte til kritik. Jeg tænker jo for, det er jo rigtig, vi øver os jo kun, ikke? Vi øver os kun, Christa. Vi har gjort det ret, og gør ret. Ja. Det er meget svært at gøre ret. Mikke svårt. Og det er jo klart, Martinus, han var jo, han følte sig jo som en abegrotte. Ja. Han kom jo også op til at sige rar grad. Og så sagde han, efter rådsmødet, hvor han siger, jeg føler mig som en mus blandt tusind katte. Mm-hmm. Altså han, og de troede jo rådmedlemmerne, at de var ligeværdige. Men gud var de ej. Han var jo en mester, og de var jo bare, vi var bare jordmennesker. Og så troede de sad og talte med ham selv, om i det råd. Nej, sagde Rolf. Han sad i virkeligheden og spillede bold op ad en mur, som var rådsmedlemmerne, som var nogle ganske almindelige, der var også, som du siger, afbrødre om hele tiden. Og hele tiden, de ville kun deres eget, kom han også til op og sagde. De ville kun deres eget. Det var deres egne kæpheste, de ville ride. Og ikke føre Martinus sag ud, og de ville ikke tænke helhed. Og det er jo det, vi andre skal prøve så efter bedste overbevisning at gøre i alt det, vi gør. Og det er jo meget svært, fordi vi kan jo let falde i den gamle vane. Det er så lidt, jeg ved, tror jeg, Martinus ville, du skal hedde den tredje testamentet. Og Rolf holdt det første fördraget, precis efter Martinus havde dødt ute i Sindal, tror jeg det var, om Martinus sista vilja. Og det var at det skulle hedde tredje testamentet. Men det var svårt. Det var svårt for mig og Rolf også at ændre det från kosmologi, som vi kallade det innan, til tredje testamentet. For man havde vant sig ved det. Det er som med det her. Man havde vant sig ved et navn. Men naturligtvis, for det er jo en fortsætning på Bibeln. Det er ingen tvekan, utan det heter tredje testamentet. Men det är inte så enkelt att göra det här. Vad var det mer jag... Ja, du kan fortsätta det. Jo, jag vill säga det där med ändra vanor, det känner vi ju alla sammen, hur svårt det är att ändra vanor. Vi vill ju så gärna göra det, och så får vi tillbakefall. Ja. Och det känner vi ju gott, det gode vi vill, det gör vi inte, och det onde vi inte vill, det gör vi heller. Det er jo helt den der gamle fra Paulus der med, at vi er svært at ændre vaner simpelthen. Og man skal være mega viljefast for at vente og vedholde for at ændre en vane. Altså bare det der med at sige det tredje testamente og åndsvidenskab, vi har jo arbejdet meget med det, der står på tavlerne der, fordi jeg holdt jo også foredrag til at begynde med om kosmologi. Det hed mit første foredrag, hvad kan man... Og jeg havde slet ikke tænkt det der, før jeg mødte Tage, og begyndte at studere, analysere, hvor mange gange bruger han ordet videnskab, åndsvidenskab og Kristus op. Ja. Man finder ud af, at det bruger han jo tusindvis af gange, og det der, man kalder det, bruger man en halvanden gang. Det er jo lige utroligt. Det er jo ligesom at sige, at alle folk i Afrika, de er hvide. Fordi der får brugt 20 hvide, og så er der 5 millioner milliarder sorte. Altså det er jo fuldstændig proportionsforvrængning. Men man kan komme ind, alle er jo meget vanebevidste. Og det der med at ændre vanen, det er jo kolossalt besværligt. Jo, Martinus så en gång till Rolf också att de tror inte det är så stor förskillnad på mig och er, men det är större förskillnad på mig och er än det på er och en arv. Det förstår jag inte. En apa och jag är mycket närmare.